Vad är det de har gått över? Jag vet faktiskt inte. Det var som han killen förra året som gick över. Kommer du ihåg det? Ja, det var en tävling förra året också. Det kan man inte tro, men det var det. Och då var det en kille som gick över. Och det är någonting vi inte vill se i år. Individuell passåkning kallar vi det här. Det kommer alltså bara vara kamikaze som kör i år alltså. Yes. Går jag fram till kamikaze? Är ni redo? Känner ni er redo? Är du redo? Det ser bra ut. Gustav, är ni redo? Vi är redo. Tidtagningen är på gång. Nej, den har inte startat än alltså, men det kommer att starta. Då har jag börjat köra! Det är en bit kvar fortfarande. De missar målet med 2 meter. Men de kommer igång. Det är fortsätt bara. Fortsätt. Det är långt kvar. Det är långt kvar. Hjälp dem! In med såsen i mål. In med såsen i mål. Och där går de över. Det är inte riktigt skriv. Nej, men då kör vi. Klara. Börja. Kör! Det kanske syntes lite tidigare nere i staten, Mikael. Vad sa du? Vilka var det? Det var faktiskt Kusur som vi kan visa även den här gången. Aj, aj, aj. De bara sätter i metern alltså. Jag är redo. Nu kör vi! Klara! Börja! Kör! Oj! Jag vet inte, det är inte riktigt det är målet. Jag vet inte, jag är det som inte. Vilka är det? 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 V